Ja, nu har jag bytt om som ni ser och alldeles strax ska jag göra ett sånt där maxtest. Jag gjorde ju det för en tid sedan, 6 veckor sedan, och sen har jag försökt att hålla igång och så ska vi se om jag har förbättrat min kondition. Men först så ska ni få lite tips inför sommaren, Rika. Det är väl bra tips. Ja. Nämligen hur man kan förbättra allt möjligt. Ja. Man kan förhindra lättare inkontinens. Precis. Sexlivet blir bättre. Och sen läste jag också på att man kan få platt mage. Mm. Vad är det du tänker rekommendera nu? Jo, då är det som tar alla dessa delar är ju knipövningar. Mm. Bäckenbottenträning i andra ord. Och bäckenbottenträning, egentligen borde varenda kvinna när hon kommer från pubertusåldern uppåt borde göra det. Alltså jag brukar säga till min från dotter också. Efter, ja, när man blir en kvinna om man säger så allting. Så, därför att livet är ju en påfrestning. Allt som ökar tryck in i kroppen, in i maghålan, om man säger så, den här bukhålan. Då gör det så att det trycker bäckenbotten ner. Mm. Och bäckenbotten består av bland annat muskler som ger stöd till både urinblåsan, livmodern och ändtarmen. Och när det blir påfrestning, då är det de här musklerna som drar ihop sig uppåt och inåt. Så som de ska? Ja, som de ska. Det är naturligt. Mm. Och då blir det så att man kan träna den här upp om man inte har förmåga. Mm. För det är de som håller att vi inte gaserna, urin och avföring läcker inte ut. Mm. Men du, det här, det, och det är klart, det är jätteviktigt. Men hur förbättrar man sexlivet här? Jo, så då blir det så här att om man tränar upp musklerna där, och då pratar vi om kvinnor som har fått barn, man har blivit slapp i de här musklerna på grund av att de tänds ut enormt när en bebis kommer ut därifrån. Och då blir det slapphet. Man har knappast någon kontroll. Kvinnorna kommer att säga till mig att jag känner inte att jag har någon bäckenbotten eller det håller på att rasa ut. Så när man har sexliv, då blir man slapp också. Även musklerna kan man inte tänja åt. Då blir det att man njuter inte av sexlivet så mycket. Men man tränar upp dem, då kan man knipa under sexakten och nu har du några grejer där. Du får berätta vad är det man ska göra. Det för det problemet är att man egentligen är svårt att hitta den här muskeln. Just det. Och att hitta muskel, det är väldigt svårt för många. Mm. Så, men vad man ska tänka på är ju att börja lätt med att hitta rätt knipmuskler. Då kniper man som man skulle knipa om gaserna skulle komma ut. Så det är en tarmmuskel som man kniper först. Och sen kan man börja med en tarmmuskel. Och hittar man den så kan man börja knipa framåt mot slidan och mot urinröret som ligger under bäckenbenet. Är det tre punkter man ska tänka på? Och då måste de glida i varann så att man gör som en helhet. Mm. Så i början man kan bara med lätt styrka knipa. Och det kan man göra var som helst, när som helst. Både sittande och stående. Ja. Men när man börjar så då är det bra att man koncentrerar sig. Så liggande med på ryggen med böjda ben eller man sitter. Eller även om man ligger på sidan går bra. Så hittar man de musklerna så man kniper 2 sekunder, slappnar av 2 sekunder. 2 sekunder gör du sånt? Av och till. Ja, för det är ju viktigt att man kommer ihåg det där. Men sen är det så att 10 gånger per dag, flera gånger om dagen ska man göra sig upp till 50-80 gånger per dag. Oj. Men man ska dela den upp. Sen är det så att man kan styrketräna där. Mm. Och då är det att man med all kraft kniper. Mm. Håller igen 2-3 sekunder, slappnar av. Då kan man gå upp till 5 sekunder, 10 sekunder. Mm. Och hålla och slappna av lika långt. Sen finns det en uthållighetsträning. Mm. Det betyder att man ska knipa så länge man kan, men man behöver inte använda så mycket styrka. Så när man har kommit dit att man kan knipa, så uthållighet, då är det bara att man gör så att man kan knipa upp till 1-2 minuter. Mm. Och göra den bara 3 gånger om dagen. Mm. Det räcker. Du, hur vet man att man gör rätt? Jo, då är det allra enklast är ju att man stoppar ett finger i slidan och försöker knipa så att man känner att slidan kniper på, drar ihop runt fingret. Annars det finns saker och ting där ute på apoteket. De här är knipkulor. Mm-hmm. Och den kan man börja med. Och det brukar finnas i 3 olika storlekar. Och även vikt. Så, är det där största? Ja, man kan säga mellan. Mm-hmm. Och då lägger man in den
Och sen man kniper så att man känner att man kniper runt den. Som runt sexakten också, som man säger, att man kniper runt snoppen då, eller penis. Och sen är det så att man börjar sakta men säkert, men när det är uthållighet då kan man stå med den och det ramlar inte ut. Och det är det. Men det finns en till på marknaden som har en skaft. Det är bara en kula med en skaft. Och med den är det väldigt enkelt att se om man använder rätt muskler. Därför den skaften byter positionen. Aha, position. När man kniper så det går upp. Går upp. Ja. Så då kan man. Vad har du med för grejer där? Det tillhör ihop. Jaha, med den här. En gel och sånt. Okay. Så att det är lätt men att du, stoppa in. Knipa av strålen när man kissar har en del sagt. Om man har svårt att hitta då kan man försöka knipa av strålen när man kissar. Mm. Men det ska man inte använda som övningar. För att om man gör det hela tiden då har du blåsan har tappat sin rytm och kontroll. Då blir det inte bra, för då stör man. Det är bara en test. Det är bara en test för att men det där med platt mage, hur hänger det ihop? Och när man har kommit till den här uthålligheten, och då är man säker om sina knipövningar, då kan man gå till sin magmuskulaturen och dra in magen när man kniper. Så att man håller den också så många sekunder och så många minuter. Så då blir det så att på köpet får man en platt magen också. Mm. Fantastiskt. Eller hur? Men du, alltså, menar du att njutningen sexuellt för en kvinna blir större av att man har den här muskeln aktiverad? Studier, det finns inte. Jag har letat mycket, men det finns inga studier som absolut säger. Men klart, om man vid orgasm också musklerna drar ihop sig och slappnar och drar ihop sig. Och det är bäckenbottenmuskler man pratar om. Så det kan man också få den här. Om man har starka muskler kan man själv knipa under akten så det blir mer trångt slidan och då blir det mer njutning på det men du, viset. Men det är många kvinnor som berättar för dig om att det här fungerar. Särskilt om man börjar med knipövningar i god tid innan graviditet. Det är allra bäst. Man ska fortsätta under graviditet och efter förlossningar. Men det är aldrig för sent va? Nej, det är aldrig för sent. Nej. Men om man har gått med en inkontinens som har bara blivit värre och värre och man har kommit över en viss tröskel brukar jag säga, då hjälper inte knipövningar mot inkontinens. Då måste man söka hjälp. Och då har du berättat om din operationsmetod som tar 5 minuter och kvinnor har sagt att de får ett nytt liv. Exakt. Men du, män ska också knipa? Ja, de ska också knipa det, för män kan också få inkontinens. Och det är mest vanligt är det ju på grund av prostataförstoring efter 50-årsåldern. Hälften av män har det. Män har läckage, också där trängningar, man springer ofta och kissar. Mm. Så om de tränar upp. Så på samma sätt? På samma sätt. Man börjar bakifrån och går framåt. Och de ska försöka knipa hela paketet. Ja. Så att de säger att till och med erektionsproblem, de som har erektionsproblem, de kan också få bättre erektionsförmåga om man kniper ordentligt. De har gjort en studie fann det av någon professor, så den har lika bra effekt som Viagra. Knipövningar. Spännande. Du, då har man ordentligt, nu har man lite några veckor på sig till semestern. Så det är bara att sätta igång och det är aldrig för sent att börja om man har slarvat. Precis. De flesta slarvar, men man ska köra upp till 80 gånger per dag i början. 50-80 gånger, 50 ja. Och sen och då så kan man dela den i flera gånger om dagen. Precis. Och det kan man göra var som helst. När man väntar på bussen eller borstar tänderna. Var som helst. Titta på TV. Bra. Tack så mycket, Rika, för de tipsen.